Käften på dig, käften på dig. Den där lilla pissungen där. Lilla pissungen där. Sebastian Eriksson, du är lite upprörd på Mjällbyspelare som kliver av planen här. Varför? Prata om matchen. Vad är det som händer här, Sebastian? Bara kort. Prata om matchen, Mikael, snälla. Vad är det som inte funkar för er just nu? Allt. Det ordbråk mellan dig och Sebastian Eriksson här i spelargången. Vad var det som hände? Ja, jag sa att det var ett snyggt mål Adam gjorde när han stod och gjorde intervjun. Och sen fick jag något tillbaka. Käften på dig, käften på dig. Tycker du att Sebastian Eriksson överreagerar? Nej. Du, jag måste avsluta, Sebastian. Du är väldigt upprörd här nu. Vad är det du är mest irriterad på? Nej, nu var det den här lilla sparven som kom in här och började gapa. Så då ritar jag ifrån. Vem är den lilla sparven? Ja, det behöver jag inte säga här. Varför blev du utbytt? Jag hade ont i lysken. Man kunde inte fortsätta. Martin Mutumba, en gammal AIK-ikon, skrev på Twitter att han trodde att det var en fejkskada. Och att du inte ville spela mer när det låg under med så stort. Men det stämmer inte då. Vad ska jag säga? Nej, men du var skadad. Jamen, selvfølgelig var jag skadad. Jag svarar inte på de där tweeters. Uppfattar du lite vad som händer där i samband med det röda kortet och så vidare? Jag höll på att stoppa upp en dubbelmacka i underläpparna, så jag såg inte riktigt vad som hände. Jag hann se... Du hade andra prioriteringar, ja, alltså? Ja, men jag såg bara att Fonsi... Här kommer den. Här kommer den, ja, precis. Att, ja, då man tar beslut och... det var det. Det är klart att... ja, jag vet inte. Wolf tog beslut och det är som det. It was a corner when you bite him... What's your view on that? No, we were joking because he put his hand, his elbow in my face, in my mouth. But no, we were joking about it. I have very good friends in that team, Abdo, Kurtulus, so no problem. So he put the elbow in your mouth? It was not you biting? He's the one that puts his elbow in my face. The ref saw it as well, so no problem. Det är en speciell situation i den här matchen som man reagerar på. Det ser ut som att Diego Campos biter dig. Vad händer där? Han menar att... Du trycker armbågen in i hans mun. Han drar i mig, jag försöker komma loss. Och sen så biter han, jag vet inte, han var lite hungrig kanske, jag vet inte. Men han tuggar lite på mig. Hur ser du på det där? Nej, jag vet inte, jag försöker komma loss som sagt. Och jag känner att någon biter mig och han ser till mig att jag lägger armbågen i hans mun. Men det är väl ingen anledning att bita, men ja, han bet. Har du varit med om något sånt på en fotbollsplan? Nej, inte bita. Johan Larsson pratade med mig tidigare och frågade om hans känslor i kroppen. Daniel Stensson åt andra hållet då. Daniel, vad känner du just nu? Men vad tror du? Vi tappar ledning gånger 3. Ja, vad tänker du kring det? Att det blir mål varje jävla gång de kommer in i vårt straffområde. Då är det inte lätt att vinna fotbollsmatcher. Vad tror du sånt beror på? Jag vet inte. Varför ska jag ligga mig där? Det känns som jag är förbi honom och han lägger sin fot och så dömer domaren straff. Men väljer att kolla, gå till linjedomaren som är typ 50 meter bort och ska ta det därifrån. Fattar ingenting. Ja, jag vet inte om du ser på monitor nu vad som händer också. Men det här är ju våra tv-bilder. Jag ser ingenting. Nej, okej. Okay. Men han du pratar någonting med domare Granit här och får någon förklaring eller? Nej, typ inte. Okej. Okay. Sen nya tekniska direktören Ola Larsson kom in, så har det pratats om att det kom in ibland för en ny, vad heter det, mental övning där ni pratar med varandra, en sorts speed dating liknande med positivt, negativt och så vidare. Ni skulle se om varandra. Hur ser du om det? Ja, det är jättebra. Tack. Vad var det som hände på slutet när du blev varnad, va? Ja, men jag tycker att de maskar hela matchen och det är bollen på olika ställen och spelare som ligger nere, så jag la bollen exakt där den skulle vara, exakt där han låg. Och domaren säger att det är nästan rött. Jag frågar på vad. Och han säger att det är provocerande. Jag förstår inte vad han menar. Eftersom det enda jag vill göra är att få igång spelet och lägga bollen exakt där den skulle vara. Men om det var något respektlöst, be om ursäkt. Men det var inte uppsåt. Det bara råkade vara på hans huvud då, eller? Ja, det är klart det är onödigt. Men den skulle vara exakt där i alla fall. Jag vet ganska mycket om min framtid. Men jag vet ju att Djurgården kommunicerar med en annan klubb just nu. Så mer än så vet jag kanske inte riktigt.
Vet ganska mycket om min framtid. Är det uteslutet med en framtid i Djurgården? Nej, det är det inte. Har du reflekterat över att det här skulle kunna vara din sista match i Djurgården? Det har jag inte gjort. Skulle det kunna vara det? Det skulle det inte kunna vara. Jag tror jag kallat någon tjock någon gång. Vet du vem? Ja, El Kabir. Han blev ledsen. Så det var jävligt onödigt. I know she knows, I know she ain't the one. She calls me every name under the sun. Waste man, lazy, she's mad, she's crazy. She ain't the girl you wanna like, you but like a fool one day.